Jag kan passa på att hälsa er alla hjärtligt välkomna till Rättsfalls webbinarium nummer 6 för år 2021. Och jag heter Helena Ottosson Kraus och jag är verksamhetsområdeschef på Affärskoncept för upphandlings- och affärsjuridik, som mitt verksamhetsområde heter. Jag är här tillsammans med Hannes som får presentera sig själv. Ja, tack. Samtidigt som du gör det där. Samtidigt som att jag är dörrvakt här. Hannes här, fast inte jag, jobbar också på Affärskoncept. Gör allt som Helena gör, fast med fokus på IT och digitalisering. Sen får inte jag chefa heller. Det är väl också något som skiljer oss åt. Mm. Och jag tycker det är så fruktansvärt roligt att vara tillbaka och få göra det här. Ja, äntligen. Ja. Och jag sa inte vad jag gjorde, så att jag gör det så att ni får en liten bild av vad vår vardag som affärsrådgivare består av. Och det är till exempel att genomföra upphandlingar åt upphandlande myndigheter och enheter över hela landet, även i utlandet ibland. Vi skriver rättsutredningar, andra typer av utredningar, är ombud i domstolsprocesser och vi är ombud i tvister och tillhandahåller strategisk juridisk rådgivning helt enkelt kring allt som rör upphandling. Och mer därtill. Mer därtill, definitivt. Och det kommer vi se lite grann idag också. Vi har faktiskt vidgat området lite grann till att inte bara gälla upphandlingsrätt utan angränsande rättsområden. Innan vi kickar igång så ska jag väl säga, som jag sa förra gången också, men nu börjar det närma sig verkligen. Vi kommer snart byta namn. Och det, med vi menar jag inte jag och Hannes, utan Affärskoncept. Och hela koncernen SKL Kommentus kommer byta namn till Adda. Och Affärskoncept kommer att heta Adda Affärskoncept. Så att ni inte blir förvirrade när ni ser vårt nya varumärke. Och den lanseringen sker snart. Så håll utkik. Precis. Och det kan vara bra att känna till. Vi kommer ha kvar våra mejladresser att Affärskoncept parallellt med de nya. Och de kommer ni få reda på. Men ja. Det är väl egentligen den största förändringen som kommer bli praktiken. Ja. För vi kommer ju inte byta namn som du sa. Nej, exakt. Och vi kommer inte heller göra någonting annorlunda. Så är det. Idag så ska vi prata om två stycken rättsfall från kammarrätten i Jönköping. Och det ena handlar faktiskt om sekretess och likabehandling. Och det andra är mer fokuserat på själva upphandlingsrätten. Och det handlar om kompletterande varuköp och särskilda skäl. Vårt upplägg är som vanligt att vi har 30 minuter nu som är ett öppet webbinarium. Där vi analyserar, diskuterar och går igenom de här rättsfallen. Och därefter så är vi ett gäng som går vidare till fördjupningsforum där vi har lite fördjupade analyser, diskussioner och erfarenhetsutbyten. Mm. Och där kan vi påminna om att ni som är anmälda till fördjupningsforum, byt gärna namn i Zoom till för- och efternamn så att vi känner igen er, så att det inte blir någon... Så att vi inte råkar kasta ut det helt enkelt. Ja, precis. Och ni som är intresserade av att ta del av fördjupningsforums fördjupade analyser och diskussioner och kanske ställa egna frågor och sådär. Vi har ju rätt öppet för möjligheten att påverka innehållet där. Hör av er till mig eller Hannes efterhand så kan vi se vad det finns för möjligheter att få plats i fördjupningsforum. Det är ju mer än hälften av terminen som har gått, om man säger termin. Även i arbetslivet. Men det är såklart att det går att hoppa in nu också. Så, hör av er i efterhand om ni skulle vara intresserade. Men jag tror att vi kör igång nu. Absolut. Helt enkelt. Det är en stor skara. Jag tror att det skulle vara betydligt färre som i och med att det är en påsklovsvecka och sådär. Vad faktiskt, kul. Jätteroligt. För ni som är nya, om det finns några sådana, så kan vi ju säga att i de flesta fall så har vi med namn på de upphandlande myndigheterna, ibland bolagen också. Och det handlar helt enkelt om att vi, ibland så ger det en bra historia helt enkelt, och ibland så ger det bara en viss bakgrund. Och det handlar inte om att vi vill hänga ut någon på något sätt, så det vill vi ändå framhålla. Men vi går rakt in nu i sekretessmålet som kommer från kammarrätten i Jönköping. Jag kan ju börja med att säga att vi har, ofta så har vi ju mål från kammarrätterna. När det kommer mål från Högsta förvaltningsdomstolen eller EU-domstolen som är intressanta för upphandlingsområdet, då brukar vi ta dem eftersom högre instanser har högre prejudikatvärde oftast. Men i sekretessmål så är kammarrätten den första instansen. Det kan vara bra att känna till. Så att det kommer ett sekretess
beslut från en myndighet och därefter så vänder man sig direkt till kammarrätten. Så det här är faktiskt en första instans mål. Och det här handlar om sekretess och likabehandling. I det här fallet så var det då Nyköpings kommun, som vi kallar för kommunen, som hade upphandlat synundersökning och där också terminal- och skyddsglasögon. I den här upphandlingen så kom det in 4 stycken anbud. Och i det här fallet har vi faktiskt ändå tagit bort namnet på den som begärde ut anbuden. Därför att det är ju personnamn och det tyckte vi var lite onödigt i just det här fallet. Yeah. Så vi kallar personen som har begärt ut anbuden för AA. Mm. Och hen har begärt ut samtliga anbud vad gäller skakraven och prisbilagorna som hade inkommit i upphandlingen. Och kommunen beslutade att sekretessbelägga delar av anbuden. Och det var då certifikat för optiker. Och det var för samtliga 4 anbudsgivare. Som sekretessgrund i beslutet så angav man OSL, alltså offentlighets- och sekretesslagen. Det känner ni säkert väl till. GDPR, dataskyddsförordningen. Och sen också interna policies för behandling av personuppgifter. Och i de här fallen då så hade man sekretessbelagt personnummer och hemadresser. Precis, och här hade då en anbudsgivare begärt sekretess för anbudspriser. Och det var då delpriser, för man hade tagit in priser på flera poster. Kommunen ansåg att anbudsgivaren inte hade angett tillräckliga skäl för att dessa delpriser skulle sekretessbeläggas. Och vad hände sen då? Jo, anbudsgivaren inkom därefter med uppgifter avseende varför anbudsgivaren skulle lida skada om de här priserna lämnades ut. Och utifrån den här kompletterande beskrivningen från anbudsgivaren, ja, då ansåg kommunen att det fanns skäl att sekretessbelägga samtliga anbudsgivares anbudspriser. Och märk väl här, det är inte bara den anbudsgivare som hade begärt sekretess som får sina anbudspriser sekretessbelagda, utan samtliga 4 anbudsgivare får det. Yes. Ja, och i målet så framkommer det att syftet med den här begäran att ta del av anbuden och samtliga skakrav, eller de bilagor som har lämnats in för att uppfylla skakraven, har varit att inhämta information för att kontrollera att utvärderingen hade gjorts på ett korrekt sätt. Sen framkom det också i målet att, ja, vi har gjort en rolig animering här. Det framkom också att frågan som kammarrätten hade att ta ställning till var om det fanns grund för att sekretessbelägga anbudspriserna. Det framgick lite av första sidan. Och här delar kammarrätten kommunens uppfattning att det har funnits skäl att sekretessbelägga enligt den begäran som inkommit från en av anbudsgivarna avseende den anbudsgivarens anbud. Så kammarrätten pekar då på, ja, det är en anbudsgivare har begärt sekretess för sina priser och där delar vi bedömningen. Och här är det då så att, som jag har tryckt på, att det är bara en anbudsgivare som gjort gällande att informationen om delpriser är känslig. Det saknas skäl, enligt kammarrätten, att anta att övriga anbudsgivare skulle kunna komma att lida skada om motsvarande information gällande deras anbud lämnades ut. Och Helena sa inledningsvis här att det var också fråga om certifikat, att man hade, för optiker, man hade sekretessbelagt personnummer och hemadresser. Och kammarrätten tar inte vidare den frågan för att AA yrkade inte i kammarrätten att få ta del av de uppgifterna, så därför behandlade inte kammarrätten den frågan vidare. Mm. Precis. Och det kammarrätten beslutar här då, det är att AA ska få ta del av anbudspriserna från de anbudsgivare som inte hade begärt sekretess för dessa anbudspriser. Så det kammarrätten skickar tillbaka till kommunen, det är att de 3 anbudsgivare som inte begärt sekretess för sina delpriser, de anbuden ska då lämnas ut enligt kammarrättens bedömning och dom. Precis. Och en analys av det här då, som vi ser det så i det här målet och den principen som utkommer ifrån målet är egentligen ingenting som är liksom nytt eller omvälvande, utan det här ligger i enlighet med
vad som redan gäller enligt HFDs praxis 2016 ref 17. Och den praxisen innebär att en upphandlande myndighet i det här fallet, eller en myndighet som lyder under offentlighetslagen, kan förlita sig väldigt mycket på vad en anbudsgivare anger i sina anbud kring sekretess. Däremot så ska ju såklart alltid en självständig, självständig bedömning göras av den upphandlade myndigheten när en sekretessbegäran inkommer. Och det här går ju kanske inte riktigt alltid ihop utifrån hur praxis ser ut, tycker jag. Därför att det som domstolarna slår fast, det är att OSL, alltså offentlighets- och sekretesslagen, det är inte samma sak som att operera inom ramen för LOU. Och här har vi sett prov på under tidigare rättsfallswebinarier att det är viktigt att skilja på LOU, alltså offentlig upphandling, och när det tar slut och någon annat rättsområde tar vid. Alltså civilrätt har vi varit inne på tidigare. Och här har vi en annan typ av offentlig rätt, men det är sekretesslagstiftningen. Och det man säger är att likabehandlingsprincipen som vi är så vana vid att jobba med, den gäller inte inom OSL. Så vi kan väldigt mycket som sagt lita på vad anbudsgivarna säger. Om det är två anbudsgivare av fyra som säger att vi kommer antagligen att lida skada om de här uppgifterna lämnas ut på grund av X och Y, då kan vi förlita oss på att det antagligen är så, om det inte, alltså om det finns en sekretessgrund, eftersom man ändå måste göra den här prövningen. Men om de två andra anbudsgivarna inte har angett att de kommer att lida skada, ja, men då kan vi förlita oss på att de har själva gjort den bedömningen. Och som det ser ut i praxis så ska det ganska mycket till då för att den upphandlade myndigheten ska sekretessbelägga sådana uppgifter som anbudsgivaren själv inte har begärt sekretess för. Och det är där som jag tycker att det kan bli lite svårt som upphandlande myndighet att få ihop hur den prövningen ska gå till självständigt. För att det är ju lätt att tänka, tycker jag i alla fall, när man hamnar i den situationen att man sitter med sekretess, att en anbudsgivare tycker sig kunna lida skada på grund av att vi säger delpriser då ska lämnas ut. Det kanske är på grund av att branschen som sådan är väldigt konkurrens, alltså konkurrensen är hård på den marknaden. Och det borde ju gälla för inte bara en anbudsgivare i sådana fall, utan för flera. Och som upphandlande myndighet då så kanske man tycker att okej, men om du får sekretess för dina uppgifter, då borde också den här anbudsgivaren få det. Men i flera fall så har vi då sett att kammarrätten faktiskt har backat då och sagt att nej, det är vad anbudsgivarna säger som ska gälla i prövningen. Precis, och här kan man väl, alltså jag har haft jättesvårt att ta till mig det här, för jag tycker att det är konstigt. Och inför det här, när vi hade löst det här målet, så började vi tänka kring det. Och kan man tänka så att ja, men alla företag är ju i olika skeenden i sin utveckling. Det finns, om vi då använder lite slappa termer, så det finns unga företag som är nya på marknaden, och deras priser kan ju vara väldigt känsliga för dem, för det kan vara deras enda konkurrensmedel. Och för ett mer etablerat företag så kan det vara det motsatta gälla, eller så är det precis tvärtom. För unga företag så spelar det ingen roll, och för etablerade så spelar det jättestor roll. Så det kan ju anknyta till det. Vi har inte det resonemanget i det här målet, eller egentligen något annat sekretessmål som jag har läst i alla fall. Men det kan nog hjälpa er, för det har hjälpt mig, hur man ändå ska tänka kring det här för att göra det förståeligt. Ja, men verkligen. Och ett vanligt sätt att agera kring sekretess är ju att man redan i upphandlingsdokumenten ber anbudsgivaren att inkomma med uppgifter om de tycker att någonting ska sekretessbeläggas. Och det är ju ett väldigt smidigt sätt förstås att liksom få in den informationen redan på en gång. Min uppfattning är att man dock kan bli lite osäker när man väl kommer till den här punkten att någon har begärt ut anbuden och man ska göra den här sekretessprövningen. Och sen så ser man då att vi säger att 3 av 4 anbudsgivare har begärt sekretess för sina delpriser. Och så är det en då som inte har gjort det. Då kan man ju känna sig lite osäker på om det verkligen var så att de inte ville ha någon sekretess för det. De kanske har missat att se att de ens kunde begära sekretess, eller kanske inte riktigt förstod omfattningen av
vad det kan innebära för dem. Mm. Eller inte hade tid att tänka på det när de lämnade anbud. Absolut. För det tar ju tid att lämna anbud. Det gör det. Ha i åtanke också. Så ett tips kan vara att man kontaktar anbudsgivaren helt enkelt igen när en sekretessbegäran inkommer och säger att ja, men nu har vi fått en sekretess, eller inte en sekretessbegäran, utan nu har vi fått en begäran om att ta del av ett anbud här. Och man får ju inte berätta vem det är som har begärt ut dem eller liksom av vilka skäl. Men att se inkommit kan man säga. Och så kan man kontrollera då ifall det är så att den här anbudsgivaren faktiskt inte vill ha någon sekretess. Man kan ju förstås tycka att den här initiala begäran då, att man tar in uppgifter om anbudsgivarnas begäran om sekretess, kan vara lite onödig i sådana fall om man ändå ska hålla på och ringa runt till alla. Men jag tänker att man absolut kan egentligen förlita sig på att om de inte har lämnat in någonting, då har de ju inte gjort det. Så att det är mer så om man är som jag som kanske känner sig lite sådär, vill dubbelkolla saker. Ja, men då finns det den här möjligheten i alla fall. Så det är ett praktiskt liksom, tips om ni hamnar i den situationen och känner er lite osäkra på vad anbudsgivarna egentligen tycker och tänker om det här. För att det är ju egentligen en inte så, det är inte så roliga konsekvenser om det skulle vara så att man lämnar ut uppgifter som faktiskt egentligen ska vara sekretessbelagda. Och som sagt, jag tycker ändå att man ska kunna förlita sig på vad anbudsgivarna säger, men om man vill dubbelkolla så kan man göra så här. Ja, och det är inte bara för att liksom ha ryggen fri, utan när vi pratar med anbudsgivare i alla upphandlingar vi gör och våra systerbolag i deras upphandlingar, det de säger är prata mer med oss. Mm. Prata mer med anbudsgivarna, och jag har aldrig varit med om att en anbudsgivare har blivit sur när jag kontaktat dem för att dubbelkolla deras sekretessbegäran, utan de blir ju jättetacksamma och hinner tänka ett varv till. Och det man gör när man gör så också, det är att pegga upp alltså för en bättre affärsrelation om det är så att den anbudsgivaren sen är den som får tilldelning. Mm. Eller i en annan upphandling. Eller precis. Vad det kan vara. Absolut. I alla händelser så skapar man ett bättre företagsklimat för sin myndighet. Mm. Vi kommer ju prata lite mer i fördjupningsforum om sekretesshantering generellt. Men också om det här med möjligheten att få sekretess med GDPR som grund. Mm. Den är svår. Den är lite svår. Men nu ska vi gå vidare till ett annat mål som också kommer från kammarrätten i Jönköping. Det är hög produktion från kammarrätten i ja, Jönköping. Ja, verkligen. Det ska de ha hatten av för. Ja. Vi ska prata nu om kompletterande varuköp och särskilda skäl. Det här är en spännande bestämmelse i LOU, tycker jag. Ja, det som var här, det var att kommunalförbundet Räddningstjänsten Östra Götaland, vi kallar dem för UM, upphandlade andningsutrustning, tillbehör och service. Den tilltänkta avtalstiden här, den var 6 år. UM använde här frivillig förhandsinsyn för att UM avsåg att direkt upphandla. Och Helena, vad är frivillig förhandsinsyn? Ja, men man kan säga att det är en möjlighet enligt LOU att man helt enkelt annonserar i ett upphandlingsverktyg om sin avsikt att ingå ett direktupphandlat kontrakt. Så man säger helt enkelt, ja men vi kommer att tilldela ett kontrakt till den här leverantören X och avtalstiden är så här och skälen till att vi kommer göra det är de här tre eller vad man nu har för skäl. Och därefter så påbörjas då en frivillig avtalsspärr och under den avtalsspärren så får övriga leverantörer på marknaden begära överprövning om de vill. Och gör de inte det, då stängs den här liksom luckan för möjligheten att begära överprövning av avtalsgiltighet efter att den här avtalsspärren har löpt ut. Så det är ett sätt att stänga av möjligheten för resterande leverantörer att överpröva avtalet som annars finns som möjlighet. Särskilt på direktupphandlingar är ju det här viktigt eftersom direktupphandlingar har man oftast inte kännedom innan kontrakten har slutits och då blir det här överprövning av avtalsgiltighet ett vanligt sätt att liksom se till att allting har gått rätt till. Men i det här fallet då så skär man av den möjligheten genom att bereda leverantörerna möjlighet att klaga på en gång. Man skapar lite lugn och ro, ja, kan man säga. Det kan man tycka. Men stänger man dörren för allting?
Nej, det är ju det att upphandlingsskadeavgift, det är fortfarande möjligt att liksom Konkurrensverket gör en kontroll. Och sen också skadestånd. Men det kan ju bli svårare för en leverantör med en skadeståndstalan om man inte har en ogiltighetstalan att bygga det på i grunden. Yes. Så är det. Ja, men bra. Då känner jag mig lite mer på banan efter påsken här. Det som hände här då, det var att Dräger Sverige AB, vi kommer kalla dem för bolaget, de överprövade under den frivilliga avtalsspärren. Precis. Så de ville utmana den här direktupphandlingen, ja, helt enkelt. Sen. Jag ska bara säga en sak också om det här med frivillig förhandlingsinsyn, för det är lite lustigt formulerat, därför att det är ju en avsikt att ingå ett avtal, men man ska ändå ange vem som ska få kontraktet och skälen till det och så vidare och så vidare. Så det blir lite rundgång i liksom argumentationen, för att man har ju ändå inte ingått ett avtal, men man ska ändå ange vem som har fått kontraktet. Mm. Ja, det blir lite speciellt, men det är så det funkar i alla fall. Men där kan jag ju bara exemplifiera, alltså, i ett fall där det är, där man kan tänka sig att man använder det är att man har en leverantör och haft dem under lång tid och att man behöver fortsätta köpa av den leverantören av olika skäl. Och då blir det ju inte lika mycket rundgång till varför man ska köpa från den. Men jag håller med dig, det är ju, det skulle kunna vara mer logiskt och kronologiskt. Ja. Men så är det inte alltid i livet. Nej, men det vållar sällan problem, i alla fall. Det har inte gjort det för mig hittills. Nej. I alla fall, just med den aspekten. Nej, men precis. Och i det här målet så var det faktiskt ändå en ganska liknande situation som du just beskrev. Ja. För då är vi inne i en paragraf som heter 617 i LOU, och det handlar om kompletterande leveranser. Och det här kan då bli föremål för förhandlat förfarande utan föregående annonsering. Och det är ju det som vi i dagligt tal kallar för direktupphandling, fast över tröskelvärdena. Och 617 gäller då kompletterande leveranser från den ursprungliga varuleverantören. Och så finns det då en uppräkning i en A och B-punkt som måste vara uppfyllda om man nu ska kunna använda den här direktupphandlingsmöjligheten. Och det som skulle upphandlas, sa kammarrätten, att det är i huvudsak då reservdelar till den här utrustningen. Och den har i sig väldigt lång livslängd. Och det ska vi se att det kan få lite betydelse. Ja. Ja, kammarrätten uttalade här då att det bolaget anförde inte medför att befintlig utrustning behöver bytas ut av åldersskäl. Mm. Utan... Mm. Ja, och det de sa var, för det har vi ju lite bakvänt skrivit här kanske då, men det de sa var ju att man ville att avtalstiden skulle vara 6 år, ja, ville den upphandlande myndigheten. Och i den här 617 så finns det en begränsning på att avtalstiden bara får vara 3 år på de här kompletterande varuköpen, om det inte är så att det finns särskilda skäl. Och vi ska komma in på här nu då vad man sa om det. För den frågan vi har att uppehålla oss vid, och som kammarrätten också uppehöll sig vid, var, finns det särskilda skäl för att ha den här avtalstiden? Exakt. 6 år. Och för att kammarrätten sa sen då att det som framkommit här, det visar att det den upphandlande myndigheten försöker att göra, det är att säkerställa löpande tillgång till reservdelar som UM är och kommer att vara i behov av. Mm. För den här andningsutrustningen, om jag inte minns helt fel, satt och sitter i ambulanser. Mm. Och då är det då för att man behöver reservdelar för att se till att den andningsutrustningen funkar. Och man vet att man är i behov av vissa reservdelar redan nu, men ser också att ja, under de här 6 åren så kommer vi behöva byta, förlåt om jag raljerar, skruvar och muttrar. Ja, och det bolaget sa var att den här utrustningen är jättegammal, så den kommer behöva bytas ut av åldersskäl. Men det tyckte kammarrätten inte var tillräckliga skäl för att liksom döma till deras fördel i den här frågan, utan man tyckte att det den upphandlande myndigheten anförde som motskäl eller motargument, det var tillräckligt för att visa det. Precis. Och kammarrätten sa sen att det saknas skäl att ifrågasätta att det är stor vikt för den upphandlande myndigheten att det inte uppstår reservdelsbrist, och det tror jag att alla kan hålla med om, absolut, just när det gäller det här upphandlingsföremålet. Och vid dessa förhållanden så utgör samordning av service och byte av reservdelar särskilda skäl för att ha längre avtal
avtalstid än 3 år. Ja. Och det jag tycker är intressant där, och det kan man rätt gå inte in på det särskilt, men det är här just om särskilda skäl i den här bestämmelsen är de samma som när det begreppet används på andra ställen i LOU. Mm. Vi ser ju vissa likheter, men jag är inte helt säker på att det är så. Så där behöver man hålla tungan rätt i mun. Precis. Ett sådant exempel kan ju vara det här med ramavtal på bara 4 år max om det inte finns några särskilda skäl. Mm. Där kan man ju dra paralleller, kanske. Ja. Och sen instämde kammarrätten i övrigt i förvaltningsrättens dom vad avser användandet av den här bestämmelsen. Och det ledde då till att överklagandet avslogs. Ja. Så i det här fallet så var det då så att man tyckte att 617 var okej att använda. Alltså det fick göra sådana här kompletterande varuköp. Och dessutom så tyckte man att, att det fanns särskilda skäl helt enkelt för en längre avtalstid. Och det var det som kammarrätten kom fram till. Men i det här målet så har vi faktiskt också en skiljaktig mening. Och den meningen avser då särskilda skäl. Och i det här fallet så tyckte den skiljaktiga att den här upphandlingen avser ju då både varor och tjänster. Och det är liksom tar sikte på reservdelarna och servicen. Enligt den här bestämmelsen 617 så kan tjänster bara upphandlas enligt den bestämmelsen om de utgör en underordnad del av varukontraktet. Och som jag, om ni kommer ihåg vad vi sa så är det 617 handlar om kompletterande varuköp. Så det är liksom tydligt uttryckt så. Precis, och där den skiljaktiga hänvisar då till regeln om blandade kontrakt. Precis. I andra kapitlet, första och andra paragraferna. Exakt, alltså varor å ena sidan och tjänster å ena sidan slås ihop. Precis. Och i det här fallet så tyckte den skiljaktiga då att avtalstiden, alltså den som är längre än 3 år. Den har motiverats från den upphandlande myndigheten utifrån de här serviceintervallerna och när de måste göras i förhållande till de ursprungliga varorna. Och det tycker man tar sikte på själva tjänsten. Och med det i åtanke så tycker den skiljaktiga att det inte föreligger några särskilda skäl och därmed att upphandlingen då skulle göras om. Mm, så. Ja, du kan klicka fram alla här. Här har vi också spisat till lite. Påskhöre som varit framme. Precis. Ja, men, vi tycker väl båda att det är rimligt att det här är att anse som kompletterande köp. Ja. Alltså att 617 är tillämpligt. Precis, precis. Just utifrån omständigheterna som vi har redogjort för. Ja. Och sen så tog du upp någonting väldigt intressant. Jo, men att vi har ju en hel del liksom möjligheter enligt LOU och det är lätt att glömma bort de här som är lite underanvända. Och det är både det här med optioner, att i det här fallet så hade man kanske egentligen kunnat använda sig av optioner istället för att göra sådana här kompletterande varuköp. Så se till att ta med sånt redan från början i era avtal som ni upphandlar. Men också frivillig förhandsinsyn. Det var ju väldigt smart av den upphandlande myndigheten i det här fallet att använda sig av den frivilliga förhandsinsynen. Man fick en överprövning och sen blev det avklarat och nu vet man att det här avtalet kommer stå sig. Så det kan ju vara liksom väldigt, när man är lite osäker eller bara om man liksom vill ha det avklarat. Mm. Se till att göra en sån här frivillig förhandsinsyn med frivillig avtalssfär. Eller förhandsinsyn med frivillig avtalssfär. Så att ni får det ur världen. Det är faktiskt ett bra tips. Precis, och det också är, om man tänker ur mer så här PR-perspektiv för en myndighet, det är ju att man visar öppet. Ja. Vi tänker göra så här. Varsågod, liksom granska oss redan nu. Mm. Så att man inte skapar någon form av konspiratoriskt tänkefel att säga, men att man liksom inte får ett rykte om sig att smussla med saker. Ja. För det kan ju bli så om det sen kommer upp vid en medial granskning eller så, att man har gjort liknande bedömningar som i det här fallet, men inte använt frivillig förhandsinsyn. Ja. Så det har ju också ett sånt liksom, ja, mer strategiskt användningsområde. Ja. Också. Det kan ju också underlätta dokumentationen. Ja, visst. Nu knackar det, det knackar på här, ja. Fast det är någon som hamnar här ovanför oss. Precis. Så vi vill också säga någonting om, innan vi avslutar här, att vi också tycker, eller i alla fall jag, att i det här fallet så tycker jag att resonemanget från den här skiljaktiga domaren faktiskt har en poäng. Hur konstruktionen är uppbyggd med det här med varor och att tjänster ska vara underordnade i förhållande till hur majoriteten resonerar i domskälen, så tycker jag faktiskt ändå att man skulle kunna döma
borde den skilja dess mening också. Men det är bara en personlig åsikt egentligen. Mm, jag är villig att hålla med. Och sen så vill jag också slå ett slag för att reglerna i andra kapitlet om blandade kontrakt är... Ta en koll på det. Jag tar en koll på det, för de är fruktansvärt krångliga. Jag har hållit utbildningar där jag har uppehållit mig 2 timmar vid de reglerna. Och skrivit vägledningar som är väldigt långa, som mycket handlar om just det. Och det är värt att ha koll på. Ja. Särskilt första och andra paragrafen i andra kapitlet och 12:e paragrafen. Tycker jag är särskilt spännande, svåra och roliga. Kika på dem. Så... Om 2 veckor så ses vi igen och jättekul att det var så många som var med idag så här direkt efter påsk. Många också på ledighet. Men vi får tacka så jättemycket för att ni var med oss och vi ses i fördjupningsforum en del av er och resten om 2 veckor. Ha det gött! Ha det bäst! Hej då! Hej!